Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så tänkte jag att vi skulle prata favoriter, nämligen mina 20 favoriter från året 2020. Det är väl väldigt passande, tycker ni inte det? Jag har valt ut i princip bara sminkprodukter. Det är en produkt som man kanske inte riktigt räknar som sminkprodukt, men det är en produkt som gör som skillnad för mitt smink, så därför vill jag ändå ta med den som en sminkfavorit. Så jag har alltså inte tagit med typ hudvård eller parfym eller hårvård eller så vidare. Dels för att jag inte känner direkt att jag har... Det känns inte som att jag har testat någonting direkt nytt eller så i år som verkligen har varit så här: wow, den här har verkligen stuckit ut och varit min favorit liksom. Det har inte riktigt varit så med någon sån produkt direkt. Men däremot med många av mina sminkprodukter har jag känt så. Så, idag ska vi alltså prata om lite basprodukter, lite ögonskuggspaletter, läppprodukter och så vidare och så vidare. Men jag tänker att jag ska börja prata om den produkten som då egentligen inte är en sminkprodukt. Och det är då min X-Lash Pro. Det här är alltså ett ögonfransserum. Och jag har testat ett ögonfransserum innan, det var innan jag blev gravid med Miliam. Då använde jag ett ögonfransserum från... Nu har jag glömt vad det heter, men det serumet tyckte jag jättemycket om. Det är dock dyrare än vad det här var. Och jag kände att jag ville börja med ögonfranserum igen. Och jag hade ändå hört ganska mycket bra om den här, så då tänkte jag, men jag köper hem den, provar och ser liksom, är den inte lika bra, då får jag väl köpa liksom den dyrare. Men den här har funkat väldigt, väldigt bra på mig också, så jag har varit supernöjd med den här. Och det gör sån skillnad på fransarna. Ni vet ju, jag har ju nämnt det ganska mycket på min kanal, att jag är inte riktigt en så lösögonfrans-tjej. Så jag liksom... Mina egna fransar är ganska viktiga för mig då. Och den här gör väldigt stor skillnad. Den har verkligen funkat på mig. Jag har sett stor skillnad. Jag tror till och med jag har någon så här före- och efterbild kanske som jag delade på min Instagram. Om jag hittar dem så kan jag lägga upp det här. Det är när jag har mascara, men jag har samma mascara, så det är liksom ingen skillnad så. Så kan ni få se lite skillnaden när jag hade använt den ett tag. Och när jag då ändå har pratat om den kan jag ju lika gärna prata om den här för 71:e gången. Det här är min Benefit Bad Gal Bang Mascara. Den här har ni hört mig prata om många gånger på den här kanalen. Det är min absoluta favoritmascara. Jag tycker att den är helt fantastisk. Jag har inte testat någonting som är som den här. Den är lite dyrare, men för mig är det värt det, för att jag tycker det blir som skillnad när jag använder den här. Nu vet jag inte hur mycket ni ser idag, men jag har den på mig idag och på de bilderna som jag visade förut är det också den här som jag har på mig. Bästa mascaran någonsin. Och när vi ändå är inne och pratar fransar så måste jag ju också faktiskt nämna ett par lösögonfransar. Och har ni hängt med här så vet ni säkert vilka jag kommer prata om. Det här är ju Depend Anna-fransarna. Som jag nämnde innan så är jag ingen direkt franstjej, men nu under hösten så upptäckte jag de här i mina lådor. Jag bara bestämde mig för att testa en gång och jag blev kär. Det här är typ de enda fransarna som jag har hittat som jag verkligen tycker ser riktigt bra ut på mig. Och de är lätta att sätta på och ja, men det blir inte för mycket liksom. De passar mina ögon bra helt enkelt. Jag vet inte om det kanske är så att mina ögon inte riktigt är sådana ögon som passar jättebra i fransar. För det är där jag ofta upplever när jag har testat fransar tidigare. Att jag ser liksom bara konstigt ut. Det ser bara skumt ut liksom på mina ögon. Men de här ser riktigt, riktigt bra ut. Och jag trivs jättebra i de här fransarna. Så de här, även om jag inte använder fransar jätteofta, så har de här ändå varit en stor, stor favorit under 2020. Och kommer fortsätta vara det under 2021. Jag testade faktiskt på andra fransar på nyårsafton. Men det blev lite samma grej där som jag sa. Att det kändes liksom inte... Det kändes inte helt hundra. Det funkade liksom, men det kändes lite konstigt. Inte som med de där. De där känns liksom så här. De känns som att de är gjorda för mig. Och det kanske de är. Mitt andra namn är ju faktiskt Anna. Så de heter Anna. Så det kanske är liksom, de är gjorda för mig.
Nu ska jag sluta babbla om fransar, men jag tänker att vi kan ju fortsätta hålla oss inom ögonområdet och prata lite ögonskuggspaletter, för det är ju alltid kul. Och till att börja med så vill jag faktiskt nämna min Too Faced Natural Matte. Den här har jag pratat en del om på sistone, för jag hade ju med den här i min Project Pan nu under hösten 2020. Och i och med att jag hade den i min Project Pan så insåg jag ju på nytt hur mycket jag älskar den här paletten. Det här är typ den perfekta så neutrala, matta paletten. Hej. Hej. Jag väntar bara på att du ska gå förbi så jag kan fortsätta. Ja, det här är verkligen den perfekta neutrala matta paletten. Den har liksom alla så basic färger. Och jag har ju nämnt att jag gillar lite kallare toner. Och jag har framförallt älskat den, den och den. Och lite den. Det ger liksom så här, ja men den, det är så himla fina färger. Den här har jag älskat att använda till vardags. Bara så här slänga i globlinjen, ger en jättefin, bara naturlig skugga. Nu tror jag inte att ni kommer se så mycket av det idag, men jag har faktiskt den idag också. Som ni ser så har jag bara lagt ett blått skimmer på locket. Och så har jag liksom bara lagt den för att ändå ge lite definition till globlinjen. Och det är liksom, den här är perfekt till det. Den är perfekt som färg. Nästa palett som jag vill prata om är min Colourpop Mulan-palett. Den här vet jag också att jag har pratat lite om på kanalen. Men jag älskar den här paletten. Framförallt så är jag så förälskad i de här typ glitterskuggorna. För att till skillnad från andra, om ni har testat Colourpops paletter med pressade glitter i, så är de liksom, swatchar man dem med fingret så är de liksom, de är ganska så torra. Och de blir liksom ändå ganska, vad ska man säga, det är verkligen som ett pressat glitter. Man behöver kanske något att fästa det lite med. Det liksom är lite så skirare. Medan de här glitterna är mer som typ krämglitter. Alltså de har som en liksom så lite kladdig bas. Som gör att de plockar upp så himla mycket glitter. Och det sätter sig så himla bra och det blir så himla fint. Det blir liksom väldigt tätt med glitter, om man nu kan förklara det så. Vilket gör att de blir väldigt intensiva och otroligt, otroligt vackra. Det är inte de liksom mest lättjobbade skuggorna, de. Men de är så fantastiskt fina på. Så framförallt så älskar jag paletten för dem. Men jag tycker också att det är en otroligt fin färgskala. Vi har dem lite varmare neutrala, vi har dem lite kallare neutrala. Vi har en jättefin skimrig röd. Och liksom, överlag så tycker jag att det är väldigt bra kvalitet på den här paletten. Jag tycker ju om Colourpops ögonskuggor. Och jag tycker att den här håller väldigt bra kvalitet också. Så det här har också varit en stor favorit i år. Sen så var jag också tvungen att ta med min Juvia's The Sweet Pinks. Jag har ju älskat rosa sminkningar i år. Framförallt typ så här i somras där så, det var liksom lite som min go-to-look. Jag tyckte det var så himla läckert. Jag tycker jag passar väldigt bra i det. Speciellt när jag liksom hade lite så här, ja, med brunbränd hy. Inte för jag blir så brun. Så min kanske rödbrända hy. när jag hade liksom, och lite så fräknar. Jag körde på ganska så lätt bas. Och sen knallrosa ögon. Och den här paletten har så fina rosa skuggor. Och det är så himla bra kvalitet. Den här skuggan är magiskt fin. Och de här matta också. Alltså de är bara så fina. Och jag typ längtar tills det blir lite mer så vår, sommar. För då är jag säker på att jag kommer plocka fram den här. Och fortsätta göra många rosa sminkningar. Jag älskar det. Sen så kan jag ju säga att jag kanske har fuskat med några produkter på den här listan. För jag vill, de här räknar jag som en produkt, för att det går liksom inte att välja en, men jag vill ändå väldigt gärna prata om dem. Och det är Gloss Gods paletterna. Gloss Gods skuggor är magiska. Alltså de är så underbara. De är pigmenterade men de är fortfarande så lättarbetade. De matta är magiska, de skimriga är magiska. Det är liksom, det är bara magi. Och jag har köpt 3 paletter i år. Vi har Touch Me-paletten. Alla de här förresten är i samarbete med influencers. Så vi har Touch Me-paletten som är i samarbete med Spindelsven. Och den här älskar jag för att den har liksom lite så mörkare, murrigare men ändå färgglada färger. Den liksom,
Den känns lite så typ mystisk och så här. Vad ska man säga? Ja, jag tror ni fattar vad jag menar. Jag gillar verkligen, verkligen den här färgskalan. Liksom färgglatt men ändå mörkt. Jag gillar verkligen det. Så den har vi. Sen så har vi dem som är i samarbete med Sara Songbird. Och den här är också väldigt färgglad men lite mer så knallig. Lite mer på liksom. Lite ljusare knalliga färger. De här kompletterar faktiskt varandra otroligt fint måste jag säga. Ni ser att de har ändå lite så lika färgskala. Men som sagt, den här är mer liksom bam in your face. Och den här är mer liksom mörk och mysterisk. Så. Men superfina paletter båda två. Och sen så har vi då även Incendio som är den senaste paletten. Och det är ju i samarbete med Margareta Gräs. Och det här är en magiskt fin röd palett med lite så gott och blandat. Och jag har älskat den här skuggan som heter Lumos. Den är så himla fin att ha i inre ögonbrån. Mm, superduper fin. Så de här räknar jag som en palett för... Eller som en palett, som en produkt. För att det går liksom inte att välja en av dem. För jag älskar dem alla på olika sätt. Men det är framförallt liksom kvaliteten på dem som jag älskar. Så därför vill jag ändå nämna dem allihopa. Det var alla ögonskuggspaletterna jag hade. Jag kommer dock prata mer om ögonskuggspaletter i en annan video. För det kommer komma en video där jag rankar alla paletter som jag köpte under 2020. Så kommer jag ranka från den sämsta till den bästa. Så ni kommer se mer av några av de här paletterna i den videon. Och så kommer ni även få höra lite mer om andra paletter som jag köpt. Men det här var de som jag ändå kände jag ville ha med i topp 2020. Det var väldigt många 20 där. Vi går vidare till ögonpennor vill jag prata om. Jag har två stycken ögonpennor. De här har jag nämnt båda två ganska mycket på kanalen. Så ni kanske vet vilka det är. Till att börja med så har vi Linda Hallberg. Och det är deras Grayish Core. Och det här var en lite så nyupptäckt i år. Jag har haft den här pennan i min kollektion i flera år. Alltså sen de släpptes. Men aldrig riktigt. Jag tror jag typ använde den på så här läpparna en gång. Och sen har jag liksom lite glömt bort den. Men så var det någon gång i år när jag inte hittade den här pennan. Så tänkte jag, men jag provar den här. Och jag älskar den. Den här pennan till lite mer så kalltonade neutrala looker. Så himla snyggt alltså. Mm, ny favorit. Den här då är ju min absoluta favorit någonsin. Det här har varit min favorit i flera år. Vilket ni nog ser för den börjar bli ganska kort. Det här är Smokeout från Urban Decay. Och ni ser att de är ganska lika i tonen. Båda är lite mer så kallare i tonen. Men den här är ju som ni ser betydligt mörkare. Och... den här är bara så perfekt till alla lite så mörkare looker. Oavsett om det är varma eller kalla toner på ögat så är den här super snygg. Jag älskar den här och jag vet inte riktigt vad jag ska göra när den tar slut. För det här var nämligen en limited edition färg. Så det känns ju lite elakt av mig kanske att prata om den till er. Men jag måste för den är så himla bra. Så ja, det blir att gå på jakt efter en dupe till den här. När den tar slut. För den här färgen är så perfekt alltså. Jag tänker att vi kör den sista produkten i det här området som jag har på min favoritlista. Sen ska vi gå vidare till ansiktet. Och den sista produkten är den här. Det här är en brow soap från Makeup Mecca. Det här har jag också pratat om en hel del på kanalen. Jag tror jag kommer ha pratat om det mesta på kanalen innan. Det blir ju så när det är favoritprodukter liksom. Men... den här började jag använda i år. Jag hade inte testat sådana här soap brows innan. Men tänkte jag, jag vill prova liksom. Och jag älskar det. Alltså jag, nu är inte jag någon liksom så här brynexpert. Har aldrig varit. Kommer förmodligen aldrig att bli. Men jag har aldrig varit så pass nöjd med mina bryn. Som jag har varit sedan jag började använda den här. Jag tycker att jag har betydligt snyggare bryn och jag tycker det är enklare att få dem snygga. Det är inte så här att man råkar få till ett snyggt bryn någon gång ibland utan de blir oftast ganska snygga. Så jättenöjd med den här. Plus att jag betalade 50 spänn för den så den var superbillig. Tummen upp för det.
Okej, vi går vidare till basprodukter och då har jag till att börja med två stycken foundations. Ni kanske kan gissa vilka det är för jag har ju pratat om de här väldigt mycket också. Till att börja med så har vi min NARS Sheer Glow. Det här gör ingen förvånad, speciellt inte om man har följt mig i flera år, för det här har varit min favorit typ så länge jag kan minnas nu. Alltså jag tror jag köpte min första såna här kanske 2012. 2013 och sen dess så har jag typ alltid haft den hemma. För det är min favoritfoundation. Den är bara helt fantastisk. Jag pratade mer om den här i en sminksnacksvideo där jag visade min basrutin. Så jag kan länka den här nedanför om ni vill höra lite mer om varför jag tycker om den så mycket. Den andra foundationen som jag har valt att ta med här är Gloss Gods Not So Basic High Def Foundation. Det här har varit min sommarfoundation. Nu har jag köpt en mer så vinterfärg så att jag ska kunna använda den året om. Men det här är en fantastiskt, fantastiskt fin foundation. Den ger så himla fin finish. Lite så här liksom medeltäckning som går att bygga upp till hög. Men lite så lystrig finish. Men utan att det blir liksom för mycket. Och så ser den liksom ändå ut som hud. Ja. Den är fantastiskt fin. Och det här känns som en sån foundation som inte tillräckligt många pratar om eller testar. Så därför vill jag prata om den. För jag älskar den här. Vad gäller concealer så har jag samma favorit som jag har haft i många, många år nu. Och det är Tarte Shape Tape. Väldigt fulltäckande. Den liksom kan göra vilken bas som helst helt flawless. Och det är det jag älskar med den. Man kan alltid lita på att den här liksom... Den gör där den ska. Den liksom täcker. Vilket ju är vad man vill att en concealer ska göra. Sen så har vi puder och det här är också liksom samma favorit som jag har haft i många, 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 många år. Så har ni följt mig så vet ni det här redan. Men det här är MAC Mineralize Skin Finish Natural i färgen Light. Det här är också en sån produkt som jag har haft hemma sedan jag testade den första gången. Vilket nog var typ samtidigt som jag testade den här NARS foundationen. Så det här är mitt liksom go-to puder. Jag vill alltid ha det hemma. Det funkar alltid på mig. Det jag gillar speciellt med den är att den inte får mig att se ett dugg torr ut. Den framhäver inte torra partier, vilket är vad jag vill ha med ett puder. I och med att jag är lite så torrare i hyn. Och den här har aldrig någonsin svikit mig. Vad har jag då gillat på resten av mitt ansikte? Dels Kaleidos Charisma Contour Palette. Det här tror jag också ni har märkt att jag har använt väldigt mycket. Den här fick jag hem i somras, början av hösten typ. Och jag har använt den här sedan dess. Jag tycker contourfärgen är så himla perfekt för mig. Jag har den på idag som contour. Den är väldigt ljus, men som ni ser så är jag ganska ljus också. Så det passar mig väldigt bra. De har en ljus, en medium och en mörk. Jag tycker också väldigt, väldigt bra om den här bronsen. Men den har jag inte använt så mycket för att jag håller på att försöka ta slut på en annan bronser. Men jag typ ser fram emot att använda den här. För de gånger jag testade den så tyckte jag den var superfin på. Sen så har jag även valt ut två stycken rouge. Det ena är det som jag också har tjatat om hela tiden här på YouTube. Och det är min NARS Dowser. Det här är mitt absoluta favoritrouge. Och jag lyckades få en liten pan på den här. Där ser ni den. Oj vad det blänkte till så fint där. Jag hade med den här i min project pan om det är så att ni har missat det. Och jag lyckades. Men det här är mitt favoritrouge. Anledningen till att jag gillar det här rouget så himla mycket är för att det är väldigt så neutralt i färgen. Vilket gör att det passar till vilken look som helst. Det är ganska diskret. Jag är inte så här för jättemycket rouge. Och den här, ja men den blir bara lite så här. Den ger lite färg och den passar till allt. Så man kan alltid köra på den här om man inte vet vad man ska ha. Plus att den är liksom, ja men väldigt fin och lättarbetad och så vidare. Tycker jättemycket om den här. Det här är dock också en produkt som inte finns att köpa längre. Så ber om ursäkt om det är så att ni blir sugna på att köpa den. Det andra rouget dock tror jag finns att köpa. Och det här är också ett superfint rouge. Det här kommer från By Terry. Och det är deras Denselis Blush i färgen Sexy Pink. Det här tror jag inte direkt att jag pratat om på kanalen. Men det här är också ett jättefint rouge. Det här är ett så ljusrosa rouge. Lite kallare i tonen. Okej, ni ser ju inte så mycket. Där har ni det. Superfint. Det här rouget älskar jag ha
till typ så här mörka sotiga ögon och typ ljusrosa läppar, eller som idag när jag liksom har lite blått på ögonen och ljusrosa läppar. Ska jag ha ljusrosa läppar helt enkelt, då älskar jag att köra på det här rouget. För jag tycker det är så himla fint. Har det dock inte på mig idag, jag har ett annat rosa rouge idag. Men jag tycker att det här rouget är superduperduper fint. Kan varmt rekommendera det om ni är ute efter ett vackert rosa rouge. Sist men inte minst till ansiktet så har vi ju highlighters, och någonting jag verkligen vill slå ett slag för, det är Kaleidos highlighters. Jag tycker att deras highlighters är helt fantastiska, de är så fina, och här har jag också fuskat lite och tagit med två stycken, för det här är mina två favoriter från Kaleidos. Vi har dels Ray Rider och vi har Star Surfer. Ray Rider är en lite mer så typ klassisk, så champagneig, alltså kolla den där, den är så vacker alltså. Jag ska se om jag kan swatcha lite här. Där har vi Ray Rider, vi ska swatcha den andra bredvid också så får ni se båda två. Den andra heter Star Surfer och den här är lite mer så kall och rosa i tonen, lite så rosa skimmer, och den här är också så himla vacker. Nu ska vi se här om vi kan visa lite närmare. Ni ser ju inte jättebra alltså. Syns det bättre så här? Vart ser ni dem bäst? Det kanske blir för ljus. Måste jag sänka lite ljuset kanske för att ni ska se. Där kanske ni ser lite bättre, eller? De var lite svåra att visa i det här ljuset tyvärr. Men ni får helt enkelt tro på mig. De är magiskt, magiskt, magiskt fina. Sist men inte minst så har vi läppprodukter, och då vill jag börja med att nämna en läppprodukt som jag tyvärr inte kan visa upp för att jag har tagit slut på dem. Och såg ni min senaste empty så vet ni nog vilken produkt det är jag pratar om. Det är Linda Hallbergs Fantastix. Som namnet säger så är de fantastiska. Alltså de är så härliga, de är glossiga, de är liksom lika sköna som ett läppbalsam. Men de ger ändå också en väldigt, väldigt fin färg. Jag har haft två stycken i år. Jag har haft Pink Opal och jag har haft Famous. Och som sagt, jag har tagit slut på båda. Vilket jag tycker säger väldigt mycket om vad jag tycker om dem. Med tanke på att jag aldrig någonsin innan har tagit slut på ett läppstift. Så att jag tar slut på två stycken på typ så här ett halvår. Då vet man att jag verkligen älskar dem. Så har ni inte testat dem så... gör det, för de är så underbara. Sen sist, men absolut inte minst, så måste jag ju också nämna mina, nu ska vi se här, jag får upp dem, mina Fenty Gloss. De här har jag också pratat om flera gånger. Det här är de allra bästa glossen på marknaden. De är mjuka, de är sköna, de luktar gott, de håller bra, de är så himla glossiga och de kommer i massa fina färger. Jag har en hel del sådana här minisar och jag har några lite så större. Och helt ärligt så älskar jag dem allihopa. Jag liksom bara väljer typ vilken färg som passar bäst i den sminkning jag ska ha. Men alla är liksom precis lika bra och precis lika fina. Och där, hörde ni, var mina 20 favoriter från 2020. Nu är jag såklart jättenyfiken på att höra vilka era favoriter från 2020 är. Så dela jättegärna med er av dem i kommentarerna här nedanför. Och sen, om ni har gillat den här videon så får ni jättegärna ge en tumme upp. Har ni testat någon av de här produkterna förresten, kan ju ni dela med er av er åsikt om dem här nere. För det är inte säkert att ni tycker likadant som mig. Så ja, jag hoppas att höra från er här nere i kommentarsfältet. Och annars så hörs vi i nästa video. Ha det så jättebra allihopa. Hejdå!